på ut i lobbyn så han kan joina oss. Man vill ju inte. Vill han inte? Har han sagt nej, nej. Han tycker ju om att vara i andra laget. Ser jag hans namn igen så hoppar jag ut igen. Och sen ser jag hans namn igen och hoppar jag ut igen. Är du rädd för han? Nej, men jag tycker bara det är löjligt. Kom igen nu, champ. Kom. Det är motståndarlaget. Men nu har han ett YouTube-tip. Jätteroligt. Skitbra. Posta där då. Han är med. Han är med. Ja, men då lämnar jag igen. Då hoppar jag ut igen. Så. Domination. Annars säger han, han är inte mer än 19. Så det måste man väl klara. Är han bara 19? Ja. Hur gammal är Marduk? Hon. Va? Hur gammal är du? 37. Vad fan har du 19 år i bror för? Ja. Han är emot sådana laget. Yeah. Nej, jag vet. Ja, han är inte 19 år. Han är typ 24 eller 25. We control alpha. Va? Ja. Han säger själv 19 ju. Ja, du, ja. Ja, jag tänkte det lät skit ju. Fan, ljuger han om sin ålder för mig. Vad fan? Jävla munäer. Ja, jag vet inte vad jag är. Typiskt, kommer han till jag. Han kommer till jag nu. Ja, men får inte vara bredvid här. Shh, men för fan. Nu kan du inte säga när vi är i samma plan. Smyger du honom? Ja, men jag fick inte. Tror han är bra. Får jag ta? Är du nöjd? Ja. Släng ut honom fart. Det kan man inte göra. Du har väl kickat någon, eller? Ingen aning. Om man ska spela andra lager behöver han inte sitta i samma party. Det är bara att kicka ut honom. Jag ser om man kan göra det. Jag skiter om jag dör. Jag tänkte att köra något färd i alla fall. Han kommer att försöra domination tills han dör. Självklart har jag upptagen med en annan så kommer han i ryggen med. Bara är han, bara är han, bara ja. Charlie, vad fan vi är. Jag nidade dig. Där kom han. Taking B. Ah, sitter på B-flaggan. Ta vänster flaggan. Då har vi allt. Gött. Va? Alfa. Va fan? Kom på sig. Hur normalt är det jävla spelet? Vänta. Jag spånar precis där. Jag känns att förlora. Vi vann. Fråga din bror hur det känns att förlora. Han svar, han har tappat hörseln tror jag. Jag gick efter flagg och det är viktigare att vinna än Cody. Ja. Och nu blir det domination. Hela kvällen kommer det bli domination. Nu kommer han, nu kommer han. Jävla fan. Domination. Ja, så länge han håller ut. Jag kommer inte släppa det här gamemodet tills han hoppar ut. Han är i vårt lag. Ja, tar du? Ja. Nej, nu blir han inte det. Ja. Han lämnade. Okej. Okay. Jävla otur. Så kan det gå. Se vad som var bra då var i vårt lag. Yes, pusta och kör dig. 14-13. Securing Bravo. Taking Charlie. Ja, han är på C. Han är motståndarlaget nu. Det fick han. Det var rätt gud faktiskt. Ja. Han överlevde en jävla C4. Jag satte på han först. Tibaggar han.
Ja, han är på B. Nice! Nej, den dör inte med suppressor. Bra kom, eller? Ja, men sluta fråga dig nu! Skjortan ihjäl mig för fjärde gången på raken nu. Tråkröv. Så ja! Han var min första kill i alla fall. Fan vad härligt. Lina ska vi i alla fall. Ja, vet du vad han gör nu? Nu springer han runt och köper TVM istället. Ja, det gjorde han, ja. Vi ser. Det börjar bli tråkigt att han ska vara i motståndarlaget varannan match. Jag väntar inte. Varför gör du det? Trams. Ren skär trams så här. Det är fler. Ja, så självklart kommer han runt hörnet och jag satt helt viktigt. Det är bara vi fyra mot. Han är vid A-punkten nu. They control two objectives. Ja. Vi har ja. Cruise missile go for launch. Vad är gröna? Jag vet inte varför han håller på så här. Vad är det för trams? Men det är, han, det är hans stil. Så har han alltid varit. Securing A. Han är bara 19. Assist your team ja. Han är på C-punkten. Assist your team in B. Enemy to my cost B. Kommer han bak eller? Hur i helvete kunde han veta? Jag förstod det! Det här är jävla kiss-spelet! Ta lugnt, vi leder. Ja, men jag lämnar nästa match. Om han är kvar så lämnar jag den. Han har dödat mig ungefär 12 gånger och jag är så jävla förbannad. Så jag har ju spelat skitvapen. Jag behöver ju ha lite lätt motstånd. Level up om man har någon som spelar som han i andra laget. Ja. Skitfarligt, då går jag in, jag går offline och så spelar jag själv. Jag kan bara hålla på och köra MP7-an som jag trängs med där. Vad fick du? Tråkigt. Med ett pissvapen till och med. Igen, tråkigt. Dag fittbög fick jag där. Ja, nu fick du, men det är inte konstigt med en MP7-an. Ja, men ska vi spela någonting annat efter det här så kan han få spela Call of Duty själv. Om man tycker ja. Det är så jävla roligt. Kan han få göra sån här jävla YouTube-tip själv. Gridmark, get him now! Nu ska jag ja. Jag sköt jävla men han hade fått upp en kurslista. Självklart, träffar mig. Ja, jag hoppar med. Eller jag kör färdigt en stick. Men jag kommer att köra med honom. Han förstår det roligt igen. Ska jag fortsätta så går jag inte in igen. Alltså det är så vi har bestämt oss att vi kommer inte, jag i alla fall har bestämt mig att jag kommer inte spela så länge Champion är i motståndarlaget. Jag kommer ju hoppa ut direkt, så om någon annan vill vara leader i sådana fall, för jag kommer lämna direkt när jag ser hans namn i listan. Vem är det ni hatar så där mycket? Marlux Blå. Nej, säg inte ni. Jag och Marduk hatar han just nu. Inkluderar inte mig i det här. Nej, det är bara jag och Marduk som hatar han för tillfället. Han är ju 19 bara, ni får ju tänka. Han har ljugit om sin ålder till och med. För nog med att han ljuger om att han inte kommer in och spelar emot den. Sen ska han ljuga om sin ålder också. Det är helt fruktansvärt. Ja, det är... Han kommer inte få ungdom. En sån slickepinne av mig. När, sån, som, om han hade varit 19 och köpte pizza. Så skulle han få en sån yoghurtslickepinne av mig. Men det får han inte nu. Och jag säljer inte pizza heller. Får han en granat i käften istället? Nej, det får han faktiskt inte. Vad händer? Vi gör ena på kämp. Ja. Jag gör det nu. Jag ska göra det. Fy fan vad
smart. Nu kan han ju försöka. Jag försöker ställa in en typ av bild. Vad har du kört för TV? Varför har han tagit något joinable nu? Kan man göra det? Kan private man göra party. Så? Vem är tjejen som är med då? Ja. Det är du. Usch, jag blev rädd att det var han. Okay, får vi inte med här nu? Han kan inte joina oss nu. Så uppe tror han. Jaha. Jo, han är joinat. Så, där lämnar jag. Hej då. Han förstår hela spelkvällen. Nej, jag lägger ner. Jag ser hans insikten faktiskt. Jag är så trött på han också. Jag kan inte hålla på att diskutera. Newchampbaby joined your party, står det. Vad menar du? Christian försvann. De kanske har någonting otalt bakom kulisserna, så det är därför. Fyra pers. Jag försöker göra målet mindre nu. Nej, men det är bra tänkt.